välkommen till Parapet, Eva. Henrik. Och jag heter Anna som står bakom kameran idag. Och idag har vi ett soligt Östersund, vi har 30 grader, så vi vill vara ute idag, tänkte vi. Och vi har tagit oss till en backe, så vi tänkte köra lite övningar och visa vad man kan träna utomhus när det är så här fint väder. Så jag tänkte vi börjar med lite uppvärmning. Då ska Eva och Henrik börja med att gå uppåt. Så stora steg. Jobba med armarna också. Och det här är även sista parapepp. Inför sommaren. Och vi kör lite parapeppträning utomhus idag. Vi har tagit oss till en backe och just nu så går Eva och Henrik värmer upp. Snyggt. Vi tar en vända till. Vänder ni om. Stora steg. Det blir varma i kroppen. Och parapepp även i samarbete med Sigma. Vi kör lite parapepp utomhus idag. Passa på när Östersund bjuder på finväder, 30 grader. Och vi har tagit oss utomhus till en backe. Vi kommer köra lite övningar idag. Snyggt! Är ni varma? Ja. Men bara stå, bli varma och stå här utomhus. Jag tänkte bara passa på att ställa er en fråga också. Berätta, varför tränar ni? Ska Eva börja? Varför jag tränar? Ja. Man mår så mycket bättre och man blir gladare och sover bättre på nätterna. Mm. Henrik? Samma som Eva, men han sover mycket. Tränar när han tränar. Så mycket bättre. Så pratar du också om humöret, blir det mycket bättre? Ja. Mm. Snyggt! Vi ska gå på nästa övning, lite jämfota hopp. Eller vi ska visa två olika alternativ. Så Eva börjar visa hur ett jämfota hopp kan se ut. Snyggt! Och så Henrik visar hur din version och den kunde se ut. Ja. Snyggt. Så vi hoppar 15 hopp uppåt i backen. Så det är bara att börja. Margareta Spång hejar på er. Det är bra. Får ni starka ben? Och så kan ni bara gå ner. Skaka loss. Vi har 30 med oss live. Som kikar på nu när ni tränar i den här värmeböljan. Vill ni dricka lite grann eller går det bra? Går det bra? Då ska ni få hoppa en gång till. Jag gör exakt samma sak. Ni får skaka loss benen lite grann. Så gör ni er redo. Ja. Kan backa lite. Så det är bara att köra på. Så vi kör lite parapepp utomhus idag. Passa på. Och parapepp är ju digital träning. Inspirera och motivera fler att komma igång med träning. I dessa tider. Nej, bra jobbat. Och ni får jättegärna, ni som tittar på videon, dela den här så den sprids. Snyggt, då går vi ner. Så det är sista parapepp inför sommaren nu. Och då bjuder Östersund på bästa finvädret. Så, ni kan dricka lite vatten. Vi har 35 med oss live. 40 nästan nu.
Och vi kör parapepträning utomhus idag. Vi har tagit oss till en backe där vi kör lite olika övningar. Så alla ni som tittar får jättegärna dela den här videon så att den sprids. Snyggt! Kan jag passa på att ställa en till fråga? Hur tror ni att ni skulle må om ni inte tränade? Ska vi börja med Henke? Man blir på dåligt humör. På dåligt humör? Eva någonting? Jag tror man skulle bli på dåligt humör om man skulle bli en riktig soffpotatis. Vad tror du orken skulle bli om du inte tränade? Man mår sämre. Så ni säger träna på så mår vi mycket bättre? Ja. Håller med er fullständigt. Då ska vi köra nästa övning när ni går baklänges upp för backen. Med lite balans. Så vi backar en lyktstolpe. Upp för backen. Och ni får jättegärna, ni som tittar, kommentera era bästa träningstips här under. Så inspirerar vi varandra. Snyggt! Kan ni gå ner igen, rakt framåt. Känns det bra? Fick vi lite skön svalkande skugga. Så, då ska vi göra det lite svårare den här gången. Så Eva ska visa att man kan hoppa baklänges. Visa ett hopp. Snyggt! Och Henke, du ville gå? Så Henke går och Eva hoppar. Kan du hoppa 15 hopp bak, Eva? Snyggt! Och vi kör parapep utomhus idag. Vi har tagit oss till en backe där vi har lite olika övningar. Så man kan passa på att träna utomhus nu under sommaren. Hur långt ska vi? 15 hopp, räknar du? Är du klar? Nu går vi neråt. Och alla ni som tittar får jättegärna dela den här videon så att den sprids. Så, då ska vi göra en till baklänges. Ska vi prova jogga lite bakåt? Ja. Vill Henke gå eller jogga? Kör lite blandat. Så vi joggar en lyktstolpe uppåt. Får jag akta mig när Eva kommer med full fart. Nej, bra jobbat! Man väljer man vilken nivå man vill. Antingen går man eller joggar. Hej Thomas, hoppas du också tar ut en backe och tränar. Det är bra. Lite balans där med att gå baklänges, eller hur Henke? Så det är superbra träning. Jag är snart framme. Snyggt! Och nu när vi går ner, då ska ni få gå i fartställning, kommer ni ihåg? Så man böjer lite på benen och så får ni gå ner. Så vi får jobba ner för också. Snyggt! Drömmer bort i vintern, precis lite slalom. En bra Henke. Thomas ska ut och träna judo idag. Hoppas du får en härlig träningstid. Då kommer Eva i full fart. Nu måste kameramannen skynda sig. Jag kör slalom förbi mig, Eva. Skurra! Nej, bra Henke! Vi har 44, 46 med oss live! Vi kör parapepträning utomhus idag. Vi har tagit oss till en backe och kör lite olika övningar.
Snyggt, vill ni dricka lite? Viktigt att dricka vatten när det är så varmt ute. Snyggt, då ska vi köra med skridskohoppen. Ska jag visa hur man gör? Ja, vi kan visa. Så hoppar man snett åt sidan och pressar. Snyggt, och så haka Henke på bakom. Snyggt. Och ni starka ben. Vi har 47, jag tror vi slår rekord på live idag. Kanske någon som är med oss ute i en backe och tränar. Så alla som är med får jättegärna dela den här videon så att den sprids. Vad sa du, Eva? Hur långt har vi? 22 hopp till. Passa på att ni får köra hårdare när jag slipper träna idag. Snyggt! Och så går vi ner, får man skaka loss på benen. Ni går ner. Hela vägen där vi startar. Känns det bra i benen? Tummen upp, Eva. Känns det bra för Henke? Tummen upp där också. Ska vi göra samma sak en gång till, men nu kör vi bara 10 hopp. Så det är bara att köra. Snyggt, Henke. Tryck till. Ja, det är bra jobbat. Tryck. Snyggt. Ja, Henke. Snygga hopp. Har ni koll på räkningen? Nej. Tror det räcker nu. Det här är jättebra. Nej, bra. Det är jobbigt, Henke. Tar du i? Det är ju super. Man ska ju bli lite svettig när man tränar, eller hur? Ja. Hur dålig träningen tar som bäst. Vi har 50 med oss live, hörrni. Oj, rekord. Vi slår rekord. Rekord med... Oj. Anders Jonasson hälsar bästa. Hoppas du tränar också med oss. Då ska vi se, då har vi 2 övningar kvar. Då ska vi göra de här sidohoppen. Kommer ni ihåg dem? Precis. Så man står och så pressar man uppåt. Snyggt. Snyggt, så antingen hoppar man eller så går man och trycker precis som Henke gör. Snyggt, bra jobbat! Ja, då kan ni vända på er så jobbar vi med andra benet också. Jobba uppåt Henke, jag slipper gå ner för backen. Robin hälsar, det ser grymt ut! Heja, heja, hälsan. Nej, snyggt. Några till. Där, snyggt. Då kan ni traska ner igen. Kan gå neråt. Eva är på hugget idag. Snyggt. Vi gör det en gång till. Sen har vi några spurter kvar. Så, vi kör samma sak igen. Bra, Henke. Snyggt, Eva. Spänstiga hopp. Så vi kör alltså parapepp-träning utomhus idag. Så vi har tagit oss till en backe där vi jobbar lite olika övningar. Snyggt! Så vänder ni er om. Ja, så jobbar vi uppåt. Kramar vi ur det sista ur benen. En
en till. Snyggt, och så går vi ner. Då har de bara intervallerna kvar. Känns det bra? Sista parapepp. Varmt och härligt. Det gick lite skön skugga nu. Snyggt! Då ska vi avsluta med intervaller där vi springer eller går så snabbt man kan. En lyktstolpe. Tre lyktstolpe. Ja, det är Evas favorit. Ta på dig glasögonen. Är du redo? Eller ja. Ni är redo? Klara, färdiga, kör! Bra jobbat, kom igen! Härligt! Ja. Snyggt! Ja, så går vi ner. Joakim Annala hälsar bra jobbat! Har de bara två kvar? Det ser grymt ut. Redo nummer två. Klara, färdiga, kör! Nej, härligt! Snyggt jobbat! Nej, bra! Det är bara en kvar nu! Snyggt! Så man kan välja antingen springa som Eva eller gå snabbt som Henrik. Nu har vi bara en kvar. Känns det bra? Tummen upp från Henrik. Känns det bra för dig också, Eva? Då kör vi sista, hörni. Klara, färdiga, kör! Kom igen, kom igen! Bra tryck, Eva! Snyggt, Henrik! Hela vägen! Grymt! Bra! Får ni komma ner? De hälsar bra jobbat! Snyggt! Får ni komma hit till mig? Vi har 51 med oss live nu! Får en high five av mig! Snyggt! Hur kändes det här då? Varmt! Varmt! Varmt och gött! Ja. Henrik? Varmt och gött. Ja. Men så det här var ju vårt sista parapeppas. Har du någonting ni vill säga? Hälsa? Träna lugnt i sommar. Ja. Kom ihåg att dricka vatten och även bada. Ja. Henrik? Kom ihåg att bada. Ja. Ska Henrik få den här av mig? Ska du få filma? Ska du få ta av dig? Hit och Eva. Jag är med. Tack. Bra sommar. Tack för oss.